Je fais rachis du sexe. Et bestäm utan räknare igen. A där. Det var lite enklare. LG av 10 är lika med 1. Det har vi, jag har gått igenom i 24-25. Vill ni veta det så har vi 10 är lika med 10 upphöjt till 1. Exakt samma är det. Om och endast om. Det här är x. Har vi 1 är lika med log av det här är y. Så har vi 10. Så det är 1. B. Säger B. Ln av e. Det är samma princip där också. Det är 1. Därför är e är lika med e upphöjt till 1. Om och endast om 1. Det här är x. Och det här är y. Ln av e. Så det måste vara den 1 också. D är C. Log av 1. Den här är jättebra. Det här är 0. Hur vet jag det? Därför 10 upphöjt till... Därför 1 är lika med 10 upphöjt till 0. Det vill säga... vad är min x? Det är 0. Vad är min log? Vad är min y? Det är 1. Så log av 1 är 0 enligt definitionen. D. Ln av 1. Ln av 1. Det är också 0. Hur vet jag det? Därför att 1 är lika med e upphöjt till 0. Alltså alla tal upphöjt till 0 är 1. Så har jag x är 0. Och ln av y är 1. Så ln av 1 är 0. Enligt definitionen.